Sveriges statsminister Olof Palme skjuts till döds på Sveavägen i Stockholm på kvällen den 28 februari 1986. Lars Jeppsson kallas i media för sista vittnet till mordet på statsminister Olof Palme. Lars berättar här i denna intervju helt öppenhjärtigt om hur han hanterades av polisen under förhören samt vad han sett på och sidan om själva mordplatsen på Sveavägen den 28 februari 1986. TV100 friskriver sig från alla åsikter eller påståenden som sker i våra intervjuer. Vi pratar om den 28 februari 1986. Var kom du ifrån? Jag kom norrifrån på Luntmakargatan och stannade till här på hörnet Tunnelgatan. Och jag var lite osäker på vilka vägar jag skulle ta och stod och velade lite. Och så hörde jag två kraftiga smällar i tät följd och så sen snubben faller omkull på trottoaren och insåg att nu har ju någon blivit skjuten där. Om vi tittar ner här nere, vad händer där nere? Nu på den tiden fanns det byggbaracken som var en dålig del av scenen och så ser jag bara liksom bitet av när en kille ramlade in i sidfälten nu på marken och jag på grund av spelarna så torkade det ut som att han blivit skjuten och så man var liksom lite sådär spottskärrad. Ser ni vad händer där nere nu då? Så ser jag en kvinna falla ner på mot en kille som ligger ner och var lite, verkar upprörd. Hon var upprörd, den kvinnan du säger? Ja, hon uppenbarligen skrek, hon skrek någonting och så och ja, syn verkar väldigt upprörd över att han hade blivit skjuten då. Om vi tittar på det hållet där nere, det är ju Tunnelgatan och trapporna upp. Ja, för att precis, för det här, för strax efter att skotten har hört så man ser killen falla ihop så hör jag fotsteg på andra sidan baracken och springer åt mitt håll eller mot Luntmakargatan. Alltså han korsar då hela korsningen här och springer mot trapporna. Då var det liksom, fanns det lite byggnadsställningar som dolde trappan från det här där vi står nu. Så att han, för att jag ska se honom i trapporna och så måste jag då gå lite grann åt placera mig så att jag ser trapporna och ser honom så då springer upp för trapporna upp mot toppen då. Hur mycket ser du av ansiktet på den som springer förbi här nere, rakt framför dig just här? Ansiktet såg jag inte alls då, början att när jag väl ser honom kommer han komma fram från baracken och ser liksom bara en stött bakifrån och ryggtavlan då. Vad jag har läst i alla de här rapporterna så säger du ju att det här var inte Christer Pettersson. Hur kan du vara säker på det? Jag ser att Pettersson är oskyldig därför att jag, eftersom jag har känt till honom från Sollentuna där vi båda bodde, så skulle jag känna igen här rörelsestilarna Pettersson har och jämföra det med stilen som den här killen här samma kväll hade. Och det stämde inte alls överens. Och du är 100% säker på detta? Ja, jag är 100% säker på att det inte är Pettersson. På grund av att det är ingen, jag kan inte koppla ihop killen här med Pettersson på något vis. Va? När ser du mördaren från den här positionen, Lars? Backarna är i vägen först. Här ser jag, hör bara fotsteg. När han kommer fram från baracken så ser jag liksom bara liksom snett bakifrån ryggtavlan här när han springer korsar Luntmakargatan mot tunneltrappen här då. Och där på grund av byggnadsställningen så försvinner han ur sikte. Okej, måste, så han går bort dit? Ja. Eller han springer bort? Han springer då. För att jag ska kunna se honom måste jag flytta på mig för att kunna, så jag kan hänga med här. Okej, vi hänger på här. Vi hänger på här. Då ska vi se. Så att jag korsar lite snett här då för att
få ett bättre läge. Så att, ja, cirka, ungefär här då. För då ser jag då både trapporna och Sveavägen där nere som, ja, nu någon skit i vägen som inte fanns då. Men jag ser killarna springa upp för trapporna med ganska bra fart ändå. Vad är det för hastighet han håller, tycker du? Det verkar som att han kunde ta två trappsteg i taget ändå. För att... Du var säker på att det inte var Christer Pettersson? Nej, ja, det är jag väldigt säker på. För att jag liksom, för att när han blev misstänkt och det där så försökte man ändå täcka igenom det här. Liksom, ja eller nej. Liksom. Och jag försökte, gärna då försökte jämföra Petterssons gångstil, springstil och mina killar jag såg den kvällen. Det stämde inte alls överens med stilen i rörelsestilen då. Men de här frågorna måste ha kommit upp efter att det här har hänt och i de olika polisutredningarna. Vad tänkte du när du såg det här på plats? Då tänkte du inte på Christer Pettersson, du tänkte på vad? Nej, just då försökte jag väl... Nej, jag kunde inte tänka alls på någon Pettersson eller någon alls överhuvudtaget. Utan bara försökte liksom kolla, se vad som händer. Liksom, försöka memorera liksom, vilket håll springer han och... Ska jag följa efter eller ska jag inte följa efter? Du tvekar lite grann. Ja, för att jag visste att någon har blivit skjuten där nere. Kommer jag för nära eller försöker någonting så finns ju risk att jag också blir skjuten, tänker man ju då. Du var lite rädd för den här vapenmannen. Det får man erkänna att jag var skraj. Vad tänkte du just när du hörde smällen? Först när jag hörde smällar så tänkte jag, vem fan spelar smällar så här mitt i trafiken här då? Men så ser man en killen och ramlar liksom ihop då, då såg jag att någon har blivit skjuten. Och så springer killen förbi dig, rakt framför dig? Ja, eller kan man säga, okej. Det kan man säga, ja, det har tagit för mig byggbräckade vägar, men okej. Okay. Så att ändå står jag ändå liksom att måste ändå avgöra. Jag ser honom springa upp för och ser folk där nere på Sveavägen. Ingen där verkar reagera eller springa hit och ta reda på vad. Ska jag dit och hjälpa till eller ska jag... Men eftersom ingen därifrån Sveavägen verkar ta göra någon ansats på att springa efter kille som sköt, så här står jag och känner att någon måste följa efter. Då känns det som att då blir det jag. Förhoppningsvis du tar reda på ungefär vilket håll det där försvinner. Förstod du att någon hade drabbats allvarligt? Det var din tanke liksom? Ja, men det var ju tänkte jag att det verkade allvarligt då så att säga. Om man var död eller bara svårskadad kunde jag inte avgöra, men allvarligt... Det såg jag ju då. Så när man tittar ner här på Sveavägen så innebär det egentligen att du såg någonting inträffa. Och du såg att någon åkte i backen. Och du såg också att folk började strömma till. Du har sett det? Ja. Skotten hör jag bara och sen kommer folk in i synsfältet strax efter skotten. Då. Så att jag missar biten av scenen då säger jag, men... Om det lilla ändå ser, så är det klart tydligt ändå att någonting allvarligt har hänt. Någon har blivit skjuten. Den som skjuter springer upp i ett håll. Vad gör du när du står här ungefär? Om någon ska fler ta reda på killen ta vägen så blir det jag då. Så jag måste börja koncentrera på vad... honom då. Så när han när han kommer upp och kräver på trappen här uppe på tunneltrapporna så stannar jag till. Vrider bak huvudet och vinst upp ögonkast. Ser vad händer här nere. Då blir jag ändå lite nervös att han ska se mig. Så jag flyttar mig lite grann mot så att jag blir lite skyndad de byggverkar som fanns då. Några sekunder. Eller kort ögonblick. Sen går jag fram igen för att tills att jag ser trappen och då
Då ser jag de liksom försvinnat snett åt höger, va? Och då tänker du att du ska börja springa efter då, eller väntar du? Ja, men i det läget så börjar jag springa efter då för trapporna då. För att jag vill försöka kolla läget där uppe, så att säga. Jag tänker på det när du berättar att den här mördaren, han tittar tillbaka. Vad är det som händer i kroppen? Blir du stel? Stel kommer jag inte ihåg, men ändå blev jag ändå lite, blev nervös för att han ska liksom se mig och besluta att han ska skjuta mig också eller något annat liknande allvarligt. Va? Så att jag blev liksom jävligt skraj då. Så det är därför jag beslöt mig för att liksom göra mig något ögonblick bakom barackerna för att få lite. Får jag fråga dig, hur ser den här springstilen ut, eller gångstilen, och hur bred är den här killen som springer? För du är säker på att det är en kille? Jag förutsatte att det var en kille, för att han hade en ganska stor ryggtavla och sprang ganska tungt. Och ja, det brukar vara killar i. En del har ju pratat om att ena armen fladdrade. Någon påstår ju att killen hade armen innanför rocken istället för i själva jackans förlängning. Kan du säga något om det? Nej, jag såg ju egentligen bara hans högra hand. Och den var ingen märkvärdigt där, så att säga. Så jag kan ta. Jag kan inte avgöra vad den tog vägen eller inte tog vägen, för att det var någon, så att vänsterhanden, den kan jag inte svara på. Om vi tittar upp här på Tunnelgatan. Detta är en plats som du var på den 28 februari 1986. Hur känns det att titta tillbaka? Jag har ju varit här lite då sen dess, och jag har varit lite där. Tycker väl att det är en av få tillfällen man har varit med någonting större dramatiskt. Så att man nu för att kunna bearbeta känslor och tankar kring det som har hänt, så kommer man hit för liksom att tänka igenom vad kunde ha gjort istället, eller vad kunde ha låtit bli. Och ett sätt att, ja, för att hjälpa till att bearbeta själva händelsen då. Du är ganska van vid att stå framför en kamera, för du har jobbat som skådespelare också, har jag hört. Blandning av, ja, lite lätt statist och lättare skådespeleri i reklam och långfilmer, tv-serier. Vi ska göra som så, Lars. Vi ska gå upp för trappan här, så ska vi följa dig i den vägen du har gått. Vi ska kanske fråga oss själva, vilken av sidorna sprang mördaren på, höger eller vänster? Vänster. Han sprang upp på vänster sidan här, för den högra var avstängd på grund av byggreparationer på högra huset här då. Okej, så på vänster sidan här uppe så sprang mördaren. Och vi ska väl försöka ta oss upp, och sen så ska vi följa dig hela vägen tills där du tappar bort mördaren. Ja, som ni ser så han springer upp för vänstertrappan där upp mot, på grund av att på högra sidan var byggnadsställningen, de höll på att renovera kåken på högra sidan. Så han sprang ändå rätt högfart upp mot mittentrappan, och högst upp så ska han stanna till ett ögonblick för att ungefär så, för att kolla läget här nere i plan, och så springer han snett åt höger. För när jag själv kom upp för trapporna så möter jag två stycken, en tjej och hennes sällskap. Då började jag fråga dem här, han har sett dem springa förbi liksom. Det är tjejen som svarar då som att det sprang en kille förbi, han sprang ner för David Bagares backen här då. David Bagares gatan då. Och pekar liksom att... Ja, men då så jag tackade henne då och lät hon gå. Då var det fortsätta ner, och jag gick ur och för färdigt och ställde mig lite mot så att jag ser hela David Bagare då, så att säga. Det liksom känns som att någon försökte gömma sig bakom min bil. Ja.
De försökte gömma sig bakom en bil. För att jag ser en rörelse bakom på vänster sida på trottoarsidan bakom de bilen. Så att okej, någon försöker gömma sig då. Och då, men jag fortsätter ändå lite så att jag har hela körfältet i synfältet. Och ja, så jag ser ju, jag tittar ner här och försöker avgöra. Nej, jag ser ju ingenting här så att jag börjar gå lite sakta neråt och... Du börjar gå sakta neråt här? Ja. Ja, okej. För att någonstans vill jag nyfiken... Vill du titta lite på bilen och se om jag kunde se någon där? Som var parkerad på vänstersidan. Ja. Och gick på skulle kolla in nästa tvärgata. För kolla om det fanns någon... Ser någon springa där borta då så säger jag. När jag ändå går den här sträckan här så ser man ju att längre ner har man Regeringsgatan. Där kommer ju polisbilen från höger. Okej, där kommer en polisbil alltså. Ja, från söder då, från höger. Och kör upp backen så säger jag. Så vi, polisbilen och jag möter varandra ganska högt upp i backen här. Så att... De poliserna tittar på mig, jag tittar på dem, men ingen utav oss gör någonting. Mm. Jag trodde de skulle hejda mig, fråga vad jag gör där. Men och jag brydde mig inte heller utan jag bara liksom, jag liksom ner, vill ner och kolla läget här längre ner. Och Johannesgatan var ju också då tom på folk, ingen rörelse eller någonting. Så att jag tänkte att okej, jag fortsätter en bit till och jag vill inte riktigt ge upp utan jag vill liksom... Så jag gick ner till två hus för att kolla. Där fanns det också den här byggnadsställningar och plast för husfasaden och höll på någon renovering. Så att jag fick för mig att jag går dit ner och kollar bakom. Ja. Sprang du här mitt ute i gatan? Nej, inte sprang. Jag gick mitt på gatan. Jag tror det var det här gröna huset som syns här som hade när på renovera. Så jag gick ju ner till den och tittade under. Och tittade under det där sjuket som fanns. Ja. Av någon anledning så. Men det var ju folktomt här också då. Ungefär här som jag liksom öppnade och kollade under. Det var lite bråt och något skit. Men inga människor. Så jag tänkte okej, nu skiter jag här. Och vände bak och tittade upp mot backen mot Malmskillnadsgatan. Som vi har där uppe. Där ser jag då polisbilen prata med några poliser i polisuniform ute som har kommit lite forts. Så nu går jag upp till de här poliserna och pratar med dem. Då kommer vi ändå ju, då är polisbilen själv och börjar köra ner för backen så att vi möter varandra. Ungefär halvvägs. Jag vinkar till med den här polisbilen och frågar liksom att killen som sitter på passagerarsätet att leta efter den här killen som sköt. Ja då, då bekräftar du det då. Så jag pekade lite svävade neråt här liksom att när jag sprang åt det här hållet då så kom två poliser gående och stannade till oss och polisen i bilen beordrar en av killarna att följa med mig ner till Sveavägen då. Och ja, då gjorde vi det. Jag följde med uniformen ner till det för trapporna bort till mordplatsen. Och här skulle... Då var ju kroppen bortförd. Det var stor blodpöl. Vad är klockan då? Inte en susning. Alltså jag hade ingen klocka med mig.
Men polisuniform, vi pratade med en morgonpolis i en polispiketbuss. Han sa att vi väntar lite så ska bli förhörd av någon. Så vi kan vänta lite några minuter så vart jag liksom fick jag komma till paketen och bli för första förhör av två polis. Men medan jag väntar där på paketen för att bli förhörd där så är någon figur som frågar mig var det på arbetet blev skjuten. Ja, jag har ju liksom, jag svarar att jag inte visste. Ja, sen när jag fick vart förhörd i piketen några minuter så fick jag gå hem. För då hade de tagit liksom personuppgifter, telefonnummer, adress och allt det där så. När fick du ditt första samtal sen från polisen? Det ringde någon som presenterade sig som polis någon gång på natten sen. Tidpunkten kommer jag inte ihåg just nu, men jag kan ha gått ett par timmar kanske. Så jag frågade, han ville bara bekräfta på att jag var den som var på mordplatsen så att säga. Får bekräftelse på att det var liksom rätt namn och telefonnummer och sånt. Och så, då frågade jag personen om det var Palme som blev skjuten och det bekräftade han då. Vad hade du för tankar och känslor när du får reda på att det är Palme? Just då så kändes det som att nu var man lite större efteråt skärrad. Liksom, att nu har man varit med någonting jävligt stort. Och... Blev du ledsen? Nej, inte mest skärrad över att jag har varit med någon dramatiskt då. Och när började sen förhören, de stora förhören, Lars? Det var någon månad efteråt som jag fick... Jag hade fått samtal att nu kan du komma till polishuset klockan någonting på måndagen då. Mm. Och så var det första förut någon gång mitt på dagen på måndagen efteråt. Hur lång tid var förhöret? Första förhöret, hur lång tid tog det? Den i piketen var några minuter, men i polishuset höll på ett par timmar, visstidsvis. Och jag kan säga att han var det var jävligt tufft för han var ju väldigt aggressiv mot mig. Vem var det som var förhörsledare? Nu kommer jag inte ihåg namnet utan till, men det finns något protokoll någonstans. Men, varför var de aggressiva mot dig? Det fick jag inte någon kläm på riktigt varför han var det. För att då kom jag dit och var liksom nervös och stressad. Jag var liksom en ung och naiv på den tiden. Så jag ville vara lite nervös. Bara nervös och bli förhörd så kom en dominant, aggressiv. Och jag kände mig väldigt nedsynt och frågasatt. Han liksom frågasatte nästan. Kändes som att han frågasatte allting jag sa och inte sa liksom. Och han frågade vem jag hade träffat på kvällen och var jag haft mina väska och vad det och varför ja i och med att jag var så stressad kom jag inte alls ihåg jag hade min väska och så då varför kom ni tog det för då? Var hade du väskan? Svarar ja då liksom krävde att jag skulle komma ihåg vad jag hade i väskan men då men i det läget var jag så stressad så att jag liksom allting försvann i hjärnan. Och ja, jag försökte väl låna i lite stressat läge och försöka lätta upp. Försökte vara lite roligt helt jag då. Så jag säger att jag närmaste vapen jag haft det var ju en kökskniv liksom. Ja, då hade jag på att ta eld och lågor. Vadå kniv? Har du min kniv på stan? För han liksom, någonstans ville han ha mig till att ha haft vapen med mig överallt. Ja, då kände jag att då var vi misslyckat där också. Du tyckte inte att deras förhör var speciellt bra för dig som har sett någonting? Nej, för mig var det ju katastrof. För jag vill liksom komma dit och hamnat olyckliga omständigheter. Hamnat i något dramatiskt. Jag vill ju
komma dit och hjälpa till liksom, försöka svara så gott det går, och hade väl väntat mig liksom hyfsat beteende då. Men så kom en aggressiv, hotfull, och ville få mig till att erkänna. Det känns som att de ville få mig erkänna liksom, att det var jag som ville skjuta då. Att det var du som ville skjuta Kalle? Ja, det var den känslan han sa inte högt ut. Det var den känslan jag fick då, genom hans aggressiva beteende. Så säger han liksom, ville få mig att säga mer än vad jag... Det är helt otroliga uppgifter det du berättar när du Lars. Ja, men han sa, det var min känsla liksom, att jag liksom, att den, ja, genom hans beteende så fick jag den känslan, va. Och det är de här försökte skämta om med, om en kökskniv liksom, då, och han var liksom äldre låg bara för det, då kändes det som att det var inte alls roligt, då ville jag inte alls vara där och hjälpa till liksom. Hur känner du det så här några år efter? Det är drygt 30 år efteråt, Lars. Jo, det tog flera år innan jag kunde släppna av så pass. Jag har fått distans till det. Va? Mm. Så att nu har jag gått ändå drygt 30 år och då har man ju fått en hyfsat bra distans. Små detaljer kan ha försvunnit i gärna minnet så att säga, men i grova drag så kommer man ihåg det mesta. Nu tycker jag att det är hyfsat bra distans till allt. Idag mår du bra, Lars? Ja, så gott det går. Ja. Ja. Lars Jeppsson, sista vittnet till mordet på Olof Palme, fick aldrig fotokonfronteras uppe hos polisen. I anslutning med förhören han suttit i efter mordet på Olof Palme. Här visar vi 14 bilder på olika personer. Ibland mer än en bild på samma person. För att se om någon eller några bilder stämmer överens med några av de personerna som diskuterats i anslutning till mordkvällen. Regissören Skafin Mosara diskuterar i efterhand de olika resultaten. Idag sitter vi Dan Hörning, Thomas Jutarna eller som jag, och Lars Jeppsson. Lars ska få se på 14 stycken bilder. Ni tittare kommer inte få se de här bilderna. Men däremot så kommer vi att bli uppmärksammade på om det är någon av de här bilderna som är mer lik någon annan som springer förbi Lars Jeppsson på Tunnelgatan den 28 februari 1986. Jag har 14 bilder framför mig. Ni får inte se dem. Men här kommer vi strax att låta Lars bläddra. De bilder han känner igen som han tycker är intressanta kommer han att lägga till vänster. Och de bilder som han inte känner igen från kvällen den 28 februari kommer han att lägga till höger. Jag ber Lars titta på bilderna och sen så håller du bilderna mot dig. Jag och Dan ser vem personen i fråga är. Och sen så lägger du bara bilden med bilden neråt när du har tittat på bilderna. Här är bild nummer 14. Känner du igen den bilden? Nej. Är det helt... finns det ingenting som liknar kvällen den 28 februari 1986 som har sprungit förbi dig? Nej. Inte alls? Nej. Bild nummer 14 tar vi bort. Du får själv plocka upp bilderna och lägga dem till höger och vänster sen efterhand. Det är bild nummer 13. Jag och Dan ser bilderna. Nej. Inte. Bild nummer 13 är nej. Nu har vi bild nummer 12. Du får gärna hålla upp den för dig själv så att du ser den. Titta om det är någon rygg eller käkparti eller haka eller någonting som kan vara likt. Nej. Nej. Bild nummer 12 är nej. Nu tar vi och tittar på bild nummer 11.
Det räcker att du tycker att det är lite likt och så kan du lägga till vänster. Är det inte lite likt eller någonting så till höger. Nej. Inte bild nummer 11 heller. Bild nummer 10. Bild nummer 10 är nej. Bild nummer 9. Nej, inte nummer 9. Bild nummer 9 är nej. Bild nummer 8. Bild nummer 8 är nej. Bild nummer 7. Bild nummer 7 är nej. Nu har vi bild nummer 6. Lite likt eller inte likt alls? Kanske. Kanske, lägg den till höger. Då har vi ett kanske på bild nummer 6. Och nu har vi bild nummer 5. Bild nummer 5 är nej. Det enda vi har är bild nummer 6 som är lite likt. Och nu har vi bild nummer 4. Nej. Bild nummer 4 var definitivt nej. Och sen har vi bild nummer 3. Kanske, då har vi ett kanske till på bild nummer 3. Vi har två bilder som är kanske, bild nummer 3 och bild nummer 6. Och nu har vi bild nummer 2. Nej. Svaret är nej på bild nummer 2. Nu har vi bild nummer 1 kvar. Bild nummer 1 har vi kvar. Just nu har vi två bilder som är kanske. Och vi har sista bilden här, bild nummer 1, som vi får ett utlåtande av Lars strax. Känner du igen någonting på ansiktet, hakan, axlar eller sånt, så är det vänster. Annars så är det höger och ett nej. Nej. Då har vi två bilder här framför oss. Och det är bild nummer 6 och bild nummer 3 som Lars har pekat på. Som är den tänkbara personen som springer framför honom på Tunnelgatan den 28 februari 1986. Vill du titta på bägge två bilderna igen och eventuellt behålla en eller bägge? Varsågod Lars. Först börjar vi med bild nummer 3. Är det fortfarande kanske, är det vänster? Är det nej så lägger du den till höger. Det är du som bestämmer Lars, det är du som har varit på plats. Ja, jag får nog säga nej. Nej på bild nummer 3. Och hur känns det med bild nummer 6? Är det kanske fortfarande så lägger du den till vänster. Och är det kanske så behåller vi den till vänster. Och är det nej så lägger vi den till höger.
Nej, jag säger nog kanske i alla fall. Kanske. Finns det någonting som är likt? Axlar? Yeah, sure. I guess. Längden på personerna? I don't know. It's hard to say, really, because you can't really tell. I mean, they're two very different photographs, so you can't really tell how tall they are. Like, are they similar in their length, or... Vi har försökt att behålla vissa mått. Och alla bilder vi har visat är inte lika, men de är väldigt intressanta, alla bilderna. Ja. Yeah. Alla namnen som har figurerat i utredningen i mordet på Olof Palme finns ju med på bild här, de som är mest frekventa. Och en bild som Lars Jeppsson pekar på här är en person som inte har varit speciellt frekvent i mordutredningen. Och det är den bilden han tar bort först utav de två sista. Right. I mean, I'm not surprised by this. Right. And I'm not, how can I say this? I'm not surprised by the photograph that he picked out, not necessarily because of who it is, but because of what is in the photograph and where the photograph came from. Can you utveckla that? Well, I don't know if it reveals, doesn't it? It feel like it kind of spoils. Maybe I just say it, and if you don't, I won't say the name, but I'll say what I think, yeah. Why I'm not surprised by it. Yeah. If you feel like that's too revealing, you can you can edit it out. Mm. Because this photograph is clearly from one of the reenactments. Mm. And, you know, so it makes sense that the person in this photograph being dressed the way he was dressed the night of the murder. En av bilderna. Yeah, in the so it doesn't, I mean, and also it just completely gives away your game if I keep going with my explanation. But it's like, I mean, clearly this person was a person that was connected to the case who was, at least in some part, concerned due to the fact that he was dressed in a similar way. Mm-hmm. To how they were saying the shooter was dressed. So if you're showing a photograph from one of the reenactments and he's again wearing something that is similar to what the killer supposedly wore, you know, yeah, it doesn't surprise me that Jeppsson would pick that one out. Okay. Stefan har fått se 14 bilder nu. Lars Jeppsson har pekat ut 2 bilder i slutet. Varav ett foto på en av de här herrarna, för det är herrar vi pratar om, lite fundersam, kan man väl säga, eller överraskande. I can say that there were other pictures that I was really hoping he was going to say yes to. Ja, du tycker det? Yeah, there were other ones that I was like, oh, come on, say yes, say yes. But yeah. I've always been curious, like, how much he really saw that night. I mean, what a crazy night that must have been to be anywhere near that corner when that whole thing went down. And everybody who was there that night, because it's a Friday night, and it's also the first day of Sportlov, everybody happens to be shit-faced, as you are, on a Friday. And it's payday. Everybody in Sweden's completely hammered on payday. In a way, it's a good night to kill somebody. It's like everybody's an unreliable witness on a Friday night. So. Ja, det gäller nog ganska många. Och kanske just där på den platsen. Yeah. You probably couldn't have found a sober person on that corner that night. Och med de orden så tillbaka till studion. Tack så mycket. Tack själv. Tack. Tack Sverige. Vilka pusselbitar kan vi ta bort och vilka kan behållas i utredningsarbetet kring mordet på Olof Palme? Säpo och militären har rätten att säga nej till att lämna ut information. Vi träffar här ikväll några intervjupersoner som får uttala sig hur de ser på saken så här 35 år senare. Privatspanare, Palmemordsarkiv och sista vittnet.
Man går in på palmemordsarkivet.se och där finns all information och där finns alla dokument som vi har hämtat ut hittills. Hur länge har du varit sysselsatt med detta? Sen den 10 juni förra året. Ja, det är väl kanske besvikelsen efter den pressträffen att det inte kom fram någonting egentligen. Och också då så vänder vi oss mot det här att polisen tar ju betalt för att lämna ut det här. Och de tar betalt för samma dokument åter om och om igen från flera personer. Så vi tycker att det borde släppas fritt så att fler kan få titta på det och få veta vad som egentligen har utretts, vad som inte har utretts, vad som har kommit fram. Och vi känner väl att ju fler ögon som tittar på det här, desto bättre. Har ni mycket dokumentation? Just nu är det ungefär 12,500 sidor som har kommit ut. Har du hittat någonting fram till idag som du tycker är uppseendeväckande i all den här dokumentationen? Ja, det finns en hel del. En hel del kanske jag ska säga, men en 5-6 dokument som vi har listat och som jag tycker är extra intressanta. Kan du ge oss något exempel? Ja, för mig personligen kanske är nog hur Lisbeth Palme betedde sig här på platsen. För det tycker jag inte har kommit fram i media eller så tidigare. Man har varit väldigt respektfull mot henne. Men med tanke på vad som hände är det klart att hon var väldigt uppriven. Och det tycker jag man ser nu i de förhör med andra vittnen som har kommit fram. Hur hon agerade, hur hon betedde sig. Som är helt förståeligt, fullständigt normalt. Finns det någonting annat? Brukar du få några frågor kring den här dokumentationen? Några specifika frågor som återkommer? Egentligen är väl frågan hur man är med och hjälper till och hur man hämtar ut dokument. Och det är väldigt enkelt. Vem som helst kan ju skicka ett e-mail till polisen och begära ut någonting i utredningen. Och då kommer de sekretessprova det och ta bort personliga uppgifter. Sen printar de dock ut det på papper och skickar det hem till personen. Och det är då som antingen personen själv eller som så någon måste scanna in det och sen få det till digital format igen då och lägga ut det. Du har varit med i ett antal månader och varit med och sammanställt detta. Vad tror du om Skandiamannen? Nej, jag tror inte att det är han som är mördaren, om det är det som är frågan. Har du någon fundering kring vem det kan vara? Ja, jag har såklart många funderingar som alla andra, men jag har inte låst mig med någon specifik individ hittills. Jag tycker att när man läser det som har kommit fram av många, då tänker man, ja, så skulle det kunna vara. Sen lägger man undan det och går till nästa person och tänker, ja, så skulle det också kunna vara. Och det är det som gör det så väldigt svårt, att det finns så lite hårda fakta, om man säger, från platsen här och från det som hände, som man kan knyta någon till. Allt annat blir ju teorier och det är ju egentligen inte så man löser ett mord. Men däremot så tycker jag att man kan plocka bort saker, så man kan plocka bort Skandiamannen, man kan plocka bort Christer Pettersson. Om vi pratar om teatermordet, finns det anledning att tro på det? Nej, det lämnar mig helt kall. Helt iskall? Ja. Om vi ska tänka vidare här, tror du att man återupptar utredningen nu med tanke på det som var i media i framförallt nu morse och även Leif G.W. Persson som går ut och berättar att man måste återuppta utredningen? Vad tycker du om det? Ja, jag var ju med och skrev under den DN debattartikeln där och jag tycker den är väldigt väl formulerad. Och det är ju väldigt konstigt. Det jag reagerar på mot nästan direkt efter den här pressträffen igen då 10 juni, det är ju det att nu har polisen digitaliserat det här. Nu finns det möjlighet att söka digitalt i all den här informationen och ja, gå snabbare fram helt enkelt. Och då bestämmer man sig för att lägga ner utredningen. Det är inte riktigt logiskt. Och när man då läser de här dokumenten så ser man att det finns mycket frågor kvar att ställa, mycket lösa trådar att undersöka. Och det är det vi försöker förklara i den här debattartikeln. Ni var rätt många som skrev under den här artikeln. Ja, det har varit ett gäng. Men det tycker jag är bra. Jag tror att det är nog många fler i svenska folket i allmänhet som ja, skulle vilja se en lösning, såklart. Men också skulle vilja se att man gör det här på allvar och börjar om med det. Tror du att vi får se
inledningen på att man gör ett omtag kring palmutredningen innan årsskiftet? Jag hoppas det, absolut. Du känner att det kommer in nytt material egentligen varje vecka? Ja, hela tiden. Vi har förmodligen en 700-800 sidor till nu som vi inte har hunnit lägga ut än så länge. Men vi jobbar på i den takt vi hinner. Och vi är ju 4 stycken som lägger ut dokument och på arkivet. Och det kommer in nya personer som skickar in dokument dagligen. Så senast idag hörde jag om någon som ska skicka in nytt material till oss. Det som det är problem att få ut är just från Säpo och från militären naturligtvis. Jag tycker det är lite anmärkningsvärt och konstigt att när palmutredningen frågar dem efter dokument och vad som finns i deras arkiv, då har de rätten att bara säga nej. Den omständigheten borde ju förändras, och det är det vi hoppas i och med den här debattartikeln. Ja, jag känner väl mest en uppgivenhet och tomhet. Vi vet ju inte vad som hände. Vi vet ju inte mer idag än vad vi gjorde för 35 år sedan. Frågetecken blir bara fler och fler. Vad är det för typ av frågetecken du tänker på mest? Ja, jag tänker först och främst på walkie-talkie-männen som har observerats i krokarna. Vi har ju inte fått något svar alls på det. Misstänker lite grann att du funderar på polisspåret när vi pratar walkie-talkie, eller? Ja, det ingår ju i polisspåret, det gör det ju. Absolut. Men vi vet ju inte vilka de var, så vi kan ju inte säga om det var poliser eller inte. Vad tror du själv? Det finns all anledning att tro att det kan ha varit några poliser inblandade, ja. Och som kan ha stått med walkie-talkies, absolut. Men jag kan ju inte säga att det var så. Kan man koppla in Sydafrika här också? Ja, det kan man göra. Absolut. Det är inte ointressant på något sätt. Tvärtom, det är högintressant. Det kan ju inte avföras. Helt. Det ligger öppet. Om jag säger att Christer Pettersson eller Stig Engström är mördaren, vad säger du då? Ja, då säger jag ett stort nej. Gör jag. Varför det? Det finns ingenting som talar för att det var en ensam galning, en ensam person som agerat. Jag tror inte att en ensam person kommer undan och klarar sig undan efter 35 år. Det var ett tag som jag träffade dig. Ja då. Något år sedan, sist, förra årsdagen. Hur känns det att stå här nu på mordplatsen? Ja, det är väl lite jobbiga känslor kring det här som varit så dramatiskt då för ett gäng år sedan. Du stod ju lite längre ner här nere, 1986. Jo, jag stod ju ganska nära nästa parallellgata då. Med byggbaracker i vägen som har, ja. Det har varit lite brandning av hörsel och synintryck. Har du fortfarande mentala bilder kvar av det som hände 1986? Ja, det mesta är fortfarande kvar. Bara kanske vissa detaljer har blivit lite suddiga då. Men det mesta är kvar. Brukar du tänka på vad som hände 1986? Ja, första året när jag var tänkt på det varje dag, men sista åren har man väl blivit bara ibland. Du var nu med i Lasse Lampers senaste film om Skandiamannen. Jo, de vill belysa hans eventuella roll eller icke-roll i det hela och försöka köra en egen bedömning om hans... Varför han var här om eventuella om man var och så. Jag försökte väl svara på deras frågor så gott det gick. Är du ofta kontaktad av media numera, Lars? Numera är väldigt sällan. Det händer sporadiskt numera. Första året var det kanske flera gånger per år, men nu har det varit sjukt kul. Sen var det bara någon gång ibland. Jag vet inte, kanske i årsdagen om det hör sig för eller om det hänt något speciellt i palmutredningen. Kan du fortfarande komma ihåg vad som hände? Hörde du några skott den här kvällen? Jo. Jo,
jag hade stannat till där uppe vid nästa parallellgata och hade väl... Så jag hörde två kraftiga smällar som visade sig vara två skott. Jag förstod att det var skott när någon föll ihop på marken inne i sydfältet då. Och ja, antog då att hon hade blivit mördad då. När började du förstå att något allvarligt hade inträffat? För min del var det bara att någon har blivit skjuten och att eventuella gärningsmannen hade sprang åt mitt håll. Det var för mig dramatiskt, men när man fick reda på att det var Palme som var statsminister, då var det liksom väldigt stort. Har du någon gång varit rädd för att folk ska ställa frågor till dig, kanske från någon som har varit med och planerat det här mordet? Nej, inte direkt att någon som var inblandad skulle hört av sig till mig, men eftersom det mest var journalister och nyfikna människor som ställde frågor. Då, men det var ju samma med rättegången mot Christer Pettersson, så var det några av hans polare som var lite... Eller ett par stycken som jag tyckte väl att man skulle... Jag trodde att jag skulle sätta dit honom och var lite sura för att jag var... kom lite kommentarer som var lite tuffa och roa. Men det är ingen som har kontaktat dig, Lars, och berättat att du ska vara tyst om någonting? Nej, det var det. Det var någon av Christer Petterssons polare som tyckte att jag skulle passa mig jävligt noga. Annars hade det inte varit något sånt. Så Christer Petterssons, någon av hans kompisar har sagt till dig att du ska vara tyst? Ja, jag ska... Jag kommer inte ihåg exakt hur de lät, men det var liksom att jag skulle passa mig jävligt noga. Och de visste var jag bodde och så. De visste var du bodde? Vet du vad den här killen eller tjejen heter som har sagt det till dig? Då känner jag en ansikte på den här personen, men namnet på honom känner jag inte till. Lever den här personen fortfarande idag? Inte en aning. Det vet jag ingenting om. Men eftersom hovrätten och Pettersson själv ställde några frågor till mig och har varit frikänd, så var det ju då lite andra. Vart Pettersson själv väldigt positiv till mig. Då var hans polare då tyckte att vart det också ändrade stämning mot mig då, var lite mer positiv. Har du suttit ner och pratat med Christer Pettersson efter alla de här rättegångarna? Ett par minuter på pendeltågen. Vi har satt på pendeltågen någonstans och han liksom kom gående från en annan av en vagn jag satt i och upptäckte mig efter hovrätten. Då satt han sig ner ett par minuter och var väldigt tacksam och över att jag liksom fanns till och har uttryckt en slags väldigt uttryckt positiva åsikter om mig då. Hur var Christer Pettersson som person, tror du? Mot mig var det alltid betett sig trevligt och schysst, men så har jag ändå sett själv och hört av andra att han kunde ha en så här aggressiv, hotfull stil. Och man var ju förstå varför folk var lite skrämd utav henne. Han såg liksom härjad ut och var tufft utåt, lite aggressiv utstrålning. Så man ville liksom inte... Ja, man har varit skraj för honom då. Men du har aldrig varit rädd för Christer Pettersson? Första tiden efter rättegången var jag lite nervös för honom, men när han pratade med mig på pendeltåget några veckor efter hovrätten så försvann den rädslan då. Han har inte provat att bjuda dig på några drycker? Nej, jag skulle ha tackat dig i alla fall. Så. Eftersom jag är sparsam med drycker och annat. Du var ju på en krog precis innan du kom upp till platsen här borta. Vad heter den? Puben, krogen, jag heter Tre Backar. Finns inte kvar numera, men
Hur länge hade du suttit på den här krogen innan du gav dig hitåt? Oj, 4-5 timmar. Kanske vid 7-tiden gick vi 11-tiden. Hur många öl eller porter hann du sätta i dig? Jag tror att det var nog bara 2 glas portvin under kvällen. Ja, det var ju inte mycket. Men du kände dig inte berusad när du ställde dig i hörnan här borta på Tunnelgatan Sveavägen? Nej, inte berusad alls. Inte nämnvärt påverkad. Du var bara glad? Jag är glad. Jag var väl... Ja, jag var lite bara inte glad. Det vill ta i, men jag var ändå avslappnad. Jag var så osäker på vart jag skulle gå, vilket håll jag skulle gå. Det var liksom... Annars var liksom avslappnad. Har detta påverkat dig nu i många år? Detta som har hänt med Olof Palme? Jag har blivit... Jag blev tvungen att tänka till lite här. Jag anser mig nog blivit lite tuffare med åren. Eftersom ändå många människor som man... Eftersom till vardags är tillbakadragen typ, så folk, journalister och okända, vill tänka sig på, vill fråga och prata, och jag försöker avvärja mig då. Så har man ändå blivit lite sådär misstänksam mot vad vill han nu då? Så man ändå blivit tuffare på att säga ifrån när man inte vill någonting. Får jag fråga dig, Lars? Har du haft några fördelar, kan man, alltså på något sätt, med filmroller och sådant? Jag vet ju om att du har skådespelat en hel del också. Jo, men det har hänt vid några tillfällen där jag liksom i förväg, när regissörer och producentbolag har känt till min roll i det här, så har ju det varit en fördel i de fallen då. Många producenter har kanske inte känt till det någonting, men i de fall som producenterna har känt till och regissörerna har känt till, så har det varit en positiv verkan i deras fall då. Kommer du vara med i flera filmer nu här framöver? Ja, jag hoppas det. Det är liksom, det räcker med reklamfilm eller lite biroll någonstans, det räcker. Idag jobbar du heltid och hinner du med mycket mer? Nej, numera har det blivit att man jobbar heltid, så kommer man hem och äter och somnar för tvn. Det väl... Men får man det, dyker upp någonting ändå, så försöker man liksom, får man veta några dagar, ett par dagar i förväg, så brukar man försöka hänga på, ibland i alla fall, sporadiskt. Jaha, Lars, tack så mycket och lycka till. Och med de orden så går vi tillbaka till studion. Tack, Lars. Tack.